Då är vi i lilla Töreboda i Västergötland. Ska vi kika vem som bor här? Det är så många speedwalker som bor i Töreboda, men det kanske det är hugg. Så de får väl gissa sig fram. Oj! Vi ser vem som öppnar. Tjenare! Hallå, hallå! Hej, välkomna! Tackar, tackar! Sitter vi på en altan i Västergötland. Stämmer. Ja. Utanför Mariestad. Töreboda är det. Det ska man inte säga man utanför Mariestad. Det gör man inte, va? Nej, Töreboda är ju en egen kommun. Så ja. Att, vi kan nästan säga att det är ett förstad. Nej, Mariestad är förorten. Ja, precis. Nej, men Töreboda är ju en egen kommun. Så att, ja. Tack för att du får komma hit, Niklas. Ja, ni är välkomna. Ja. Tackar. Vi är ju självklart nyfikna hur allt började för dig. Ja, det jag undrar en själv ibland hur det började. Nej, men det var väl... min far åkte ju. Och det var på den vägen det började. Var intresserad av att både vara med och skruva. Och tyckte väl tävlingen var tävlandet på en rolig bit av det också. Mm. Men det är ju ingen som han har ju liksom inte pushat mig till att börja eller sådär. Men vi födde in dig på nästan i stort sett då, eller? Ja, men, pappa körde under din uppväxt eller? Ja, gjorde han. Ja. Han slutade väl när jag började åka knatte. Okej. Okay. Ja. Gjorde han. Ja. Men du flängde med överallt när pappa körde tävlingen, fick du stanna hemma? Nej, då? Men jag kommer ihåg så var han nog med på det mesta. Som han åkte och jag tyckte det var jätteroligt. Mm. Så det är väl på den vägen det har börjat. Ja. Sen var min farfar var ju väldigt intresserad också. Va? Körde han också? Eller? Nej, han körde aldrig själv, men han var ju mycket uppe på Greby vad jag förstått. Eller där då. Hjälpte till och sånt där. Okej. Så det farfar spelade egentligen från att släkten Klingberg? Ja, men det kan man nog säga. Ja. Så att, och då var det han som fick din pappa till att börja köra och sen ja, så. Ja. Så har det rullat på det. Så. Ja, det har det gjort. Kommer du ihåg din första cykel? Ja, det gör jag. Det var en Sax 50 kubikare. Ja, så du hade inte så här riktigt liten då? Det på... Jo, men det hade jag. Nu när du säger att jag hade en liten minibike, ja, hade jag. Och det var en... Det var en sån, du vet, Mustang, moppe, en sån här ram som var ombyggd skottkärrehjul på. Det hade jag ju, det stämmer. Det var min första. Ja. Var det.
Sen på Speedwayväg så kom jag ihåg att den var en Sax 50 kubikare var det på den tiden då. Det var innan 80-cc kom. Okej, okay, just det, 50. Ja. Men innan, vad heter du, då fanns det ingen guldhjälm. Men den här lilla cykeln, fick du ta med den till Grebo och köra på den? Ja, vad jag, nu, så att säga, men jag firma jag hade med den på Grebo att jag åkte där när pappa åkte eller så. Det tror jag. Ja. Jag vet, jag åkte mycket hemma. Vi bodde på ett ställe där jag gick och åka. Ja, typ på gräsmark, det var ett stort område där vet jag åkte och håller på och åkte hela tiden. Ja, ja. Så du kör där och pappa på att spela i banan? Ja. Eller farfar? Ja. Eller, ja. Så att... Snackar vi 4-5 år var du, eller hade du varit äldre när du fick det första? Ja, vad kan jag ha varit? En 5 år ändå kanske, ja. Ja, 5-6 år. Så att jag tror. Så det var själv, för mig, det var det egentligen från födseln var det självklart att skulle bli så, eller? Ja, men jag har alltid varit med. Vad jag kan minnas så har det alltid varit motorcyklar inblandat i sen jag växte upp. Ja. Har det varit. Ja. Jag provade även åka lite cross också, men det gjorde jag innan när jag började med speedway. Åkte lite grann så, men det var ingen tävling utan jag hade en crosscykel och åkte på och åkte till en grusåla och åkte lite så. Men så var... ändå tycker jag idag med det är de flesta spelare för att ha en cross för att få åka lite året runt. Ja, men det tror jag är en bra kombo numera i alla fall. Ja, ja. Det har säkert alltid varit så. Du får det... motorcykel åka i det. Ja. Ja. Är det lättare att komma till som med motorcrosscyklar så? Att är det mer uppstyrt med speedway tycker du så? Eller? Ja, speedway blir speciell i och med att du måste åka till en bana och åka. En crosscykel där kan du liksom, ja, du kan åka ut på ett gärde och åka, du kan åka, ja. Speedwaycykel är ju väldigt speciell på det viset. Det blir ju mer uppstyrt att du måste bli på träningstider och sånt här då. Mm. Och det kräver lite banpersonal. Ja, det gör det. Du gör det ju inte själv riktigt på samma vis. Men du skulle rekommendera, kan man säga nästan, så att åker du speedway så ha en crosscykel jämt i stort sett för om du nu har råd och möjlighet. Så. Ja, men precis. Och det tror jag är jättebra för du får ju motorcykel åka i dig och du lär dig hantera koppling, växling, alltihopa så. Jag tror det är jättebra. Du kan känna med Viggo att vi inte har åkt tillräckligt med sånt kanske. Min pojk då. Ja, Viggo. Men det tror jag är bra. Ja, okej. Okay. Du kan säga att du hade nytta i... Ja, men det hade jag ju. Ja. Det är jag helt säker på att jag hade. Att det var en stor fördel. Ja. Kommer du ihåg när du fick speedwaycykeln då när att oj, det var det eller det bara var självklart att du pappa åkte och köpte den? Nej, men det var ju just det kommer jag ha inget så där jätteminne utav, men jag vet vi kommer ihåg den här cykeln i alla fall, jag köpte den utav en förare som han gick ju upp på 500 då. Han bodde i här i Moholm bodde. Ja. Fransson hette han och Målen här cykeln var, jag tyckte han var jättefin. Det var en röd ram och två röda skärmar. Jag var ju inte, var på den tiden var ju mer hemmabyggen. Så var det. Men det var första cykeln kom jag och... det var speciellt. Det var det. Ja. Kunde man trimma dem på något eller sådär? Man fick köra på vad den var eller vad? Ja, det var det. De var ju så, de var ju maxtrimmade också. Så de här saxmotorna, de höll ju inte längre när man åkte. Okej. Jag kommer ihåg, jag tror vi fick med en 3-4 motorer. De var trasiga typ. Okej. Okay. Nej, men det var ju sån påfrestning på dem alltså. Det höll inte. Så det var ju väldigt skillnad när man kom upp sen på... Då var det ju 80cc på den tiden. Mm. Men du hann aldrig köra 85 eller? Typ. Nej, det var 80cc va? Ja, eller, ja just det. Men du, innan du gick upp på 500 så hann du gå upp på 80. Ja, det hann jag göra. Jag tror första året åkte jag bara 50cc, sen blev det 80. Okej, okay. Vad var den stora skillnaden? Var det lätthanterligt? Ja, det var mycket mer lätthanterligt och sen var det att det höll ju bättre. Okej, okay. Tror du det var en stor anledning till att man gick upp och bytte från 50 till 80 eller? Ja, det tror jag. Det var nog svårt att få tag i de här 50-motorerna också sen. Det är ett jävla klipp med de här 80-motorerna, det går inte dåligt alls. Nej, de går ut i helskott alltså. Så att, jo, men det var ju väldigt stor skillnad då. Ja. Det var det. Det blev ju ett stort steg också då, blev det. Ja, ja. Tyckte jag. Ja. Så,
Det var aldrig någon diskussion, kan man. Vi kan ha med säga att åka speedway har varit från födelsen självklart. Ja, men det har varit det har alltid varit i mitt liv, så sen spelade jag ishockey också, så att jag hade en period där jag fick välja då, och då blev det ju speedway. Ja. Hänger runt bana och i depåer och kollade mycket. Ja, men det var ju så, jag gick och samlade de här extra glasen, de här kastade glasen. Ja, okay. Det var jätteroligt. Och, ja. Så att det var ju ofta man tror ha en släpsko. Och då trampar man ju på en burk då. Ja, just det. Så att det blir. Ja, just det. Ja, det hade man så släp. Det var jätteroligt. Den var med att det lät när man gick. Ja, just det. Ja. Ja, men vi var ju några barn där uppe på Greber och som Claesson, Karl-Erik Claessons ene pojk, och det var ju ett gäng, så vi var ju mycket på Greba alltså. Ja, och lekte mycket. Ja. Jag har nog bara varit där 2-3 gånger, och då varit där fler gånger. Ja, det har blivit några gånger. Ja, fy fan. Rullar vi på och kommer in i ungdomstiden. Mm. Var det mycket framgångar där redan? Pott. Ja, men det... Hade Örnan ett eget lag? Ja, det hade vi. Det var en rätt stor verksamhet då. Vi var rätt många som fightades om det, kan jag säga. När vi kom upp där, vi var ju... Ja, vilka var vi? Det var ju... Peter Karlsson hade nog gått över på 500 redan då. Mm. Men det var ju, och Niklas Karlsson också tror jag. Det var ju Johan Karlsson, och så var det Mikael Karlsson. Ja, Micke Max. Ja. Thomas Olsson, sen hade vi bröderna Aronsson här från Törreboda som var rätt så duktiga också då. Och så hade vi ju... Hade ni fler lag eller var det bara ett? Nej, vi hade ett lag. Ja. Och så fick ni slåss om platsen helt enkelt då? Ja, men fick vi göra lite i början där. Och de stackarna som inte platsade, de fick inte åka på helgen helt enkelt då? Nej, så var det lite. Sen var väl inte... Jag tror vi var så pass många så alla fick nog åka, tror jag. Jag tror det var så. Mm. Men vi var väldigt duktiga. Vi vann ju mycket i serien och så, där gjorde vi. Ja. Men det berodde ju på att vi hade ju en bra, alla träningar, det var ju riktiga, det blev ju som tävlingar egentligen. Hur många gånger i veckan tränar ni? En, två? Nej, vi körde två i alla fall, det är jag helt säker på att vi gjorde. Ja. Men alla bodde ju i närområdet, så det var liksom det var inte, ni behövde inte åka till Kumla för att träna? Eller, utan nej, utan det var ju organiserat jättebra, alltså den ungdomsverksamheten, det är ju sånt man skulle vilja ha nu. Ja. Men det var säkert så i många andra klubbar också som hade bra ungdomsverksamhet, och jag tror det jag la liksom lite roten till att vi blev så bra sen när vi gick upp på 500, eller blev så bra, men att vi blev duktiga där. På den tiden blev man inte svensk mästare, då blev man RM-mästare i lag. Ja, var det. Men det blev Örnarna några gånger där. Mm. Du har några RM-guld. I lag? Ja, nu, jag vet inte hur jag vågar. Men det var ju lite delat, det var ju västra och östra. Och så körde man en stor final sen då på... Ja, men jag kommer inte ihåg om vi åkte någon final så... Ja, det vågar inte jag svara på. Var du stjärnan i laget eller var det Micke Max? Nej, vi var ju många där som fightade som... Okej. Okay. Mm. Så det var liksom inte någon... jämlika allihopa tyckte jag, sen... Jag kommer ihåg, man åkte alltid sen de bästa poängplockarna, de åkte där, fick man ju åka extra hit, de var en guldiga. Ja, okej. Okay. Även på Knatteby var det så. Ja, okay. Så det var jätteroligt. Man ville ju gärna vinna den där hjälmen. Ja, just det. Det kommer jag ihåg. Så vi var... Nej, det var en rolig tid. Det var väldigt bra kamratskap också. Var det så att... Var det så att den som skulle vara den bäst nummer ett, det var han stjärna, den för laget, han var bäst. Var det viktigt till exempel? Förstår du vad jag menar? Att man skulle, vilket nummer man fick åka med? Slogs det om det också? Nej, det gjorde vi nog aldrig. Det tror jag inte. Men sen vet jag själv, jag tyckte det var roligt att ha nummer ett. Det var så, ja. Ja, men så var det. Och
Sen om det var den bästa som hade, det var det kanske inte, utan det var... Men det var lite prestige kvar. Ja, det, men det var det, ju. Det var lite... Någon form av status blir det. Det märker man fortfarande lite grann. Ja, men så är det. Och det... På den tiden, för att köra RM-finalen då, individuella, då var det ett antal kval för att ta sig dit. Ja, var det. Men du tog dig till finalen en gång? Ja, men gjorde en tredje plats som bäst då i RM-finalen. Okej. Okay. När kan det ha varit då? Det var... Jag vet, Andreas Bruse vann, och så var det nog, vem var det? Fredrik Backlund var nog två och jag tre, jag tror. Han var stor stjärna, Bruse, på den tiden, kommer jag ihåg. Ja, han vann ju ett par år i rad, ja, tror jag. Mm. Var inte han från Malmö? Ja, det var han. Han var jätteduktig. På han kom ju till oss ett tag. Ja, det gjorde han. Han var i Målilla. Ja, han var ju målad på slutet på karriären. Ja, han var. Okej. Han låg av rätt tidigt, va? Ja. Det gick väl inte riktigt som det var troligt på? Han var ledare efter lite och sådär. Ja. Ja. Men det är väl inte så illa att ta en tredjeplats med den konkurrensen som nej, det var på den tiden? Nej, det var det ju inte. Sen var det, vi åkte ju mycket landskamper och sånt också då. Du åkte i landslaget då också? Ja, gjorde jag. Ja. Det var jätteroligt. Ja. Jag vet, vi hade någon buss något år. Vi åkte, alla åkte i samma buss. Det var ju en stor buss. Ja, då var det en grejer. Gemenskap ett annat sätt då? Ja, det var det faktiskt. Ja. Det var en god tid. Men ni hade inga stora bussar på den tiden? Det gick nej, bra då. Vi hade... Jag hängde cykler bak. Ja, vi hade en 245 tror jag. Ja. Och det gick bra? Ja, men det funkar bra. Ja, du tog poäng på den också? Ja, vi hade bara en cykel också. Så, ja. Och det funkar jättebra. Ja. Så att, tiden har ju ändrat, så är det. Men ibland kan jag tycka det är lite överdrivet med både grejer och alltihopa. Ja, men så är det. Och det... I alla fall på knattetiden, jag tycker inte att det är... Ska behöva vara man ska lära sig då. Ja, det är så. Ja, nej, det är inget jag förutspåkar nu. Har Viggo två cyklar ändå, men det är ju så det är. Ja, men det är men hur vi ofta åker på andra cykeln då? Jag menar, jag ser ju många som har med, men den andra cykeln åker de väldigt sällan på. Utan den är mest bara för status att den ska stå där. Ja, typ så. Om är något det. Om något händer. Ja, det är ju så, men... De får vi såg ju idag, då får vi ett driv bort för någon. Ja, just det. På den tiden när du åkte, om du skulle krångla med en cykel, stod lagkamraten och var framme med sin cykel då? Ja, det var det. Ja. Och det har ju försvunnit på ett... Ja, det finns inte. Nej. Men även när du åkte på stor cykel så hade du två cyklar och sånt, eller lånade man lagkamratens cykel? Nej, men det var ju lättare att låna då, ja, än vad det är nu. Jag vet inte hur det är nu, men jag kan ju tänka mig att det är väldigt svårt. Cyklarna är ju så väldigt personliga numera mot vad de var förr i tiden. Det fanns inte så mycket och kanske det var högst styre du kunde ändra och alla hade nästan likadana sadlar. Och, så det kanske var på ett annat sätt förr mot vad det är nu, för nu är de väldigt personliga. Ja. Jag tror det. Men om du skulle summera din ungdomstid så här som du är på, så höll du på till du var 15 eller åkte du även när du var 16? Nej, jag gick upp och åkte till jag var 15, så gick jag upp det året jag blev 16. Ja. Gick upp till 15. Var du på och tränade på 500-cykeln på hösten då när du var fyllde 15 innan du skulle gå upp? Nej, jag tror inte jag gjorde det, utan jag började på våren där. Okej. Kan hända att jag åkte, jag har ingen minne av det, men jag tror inte, jag åkte inte mycket på hösten i alla fall, det gjorde jag inte. Jag åkte inte något dubblera, så det gjorde jag inte. Kände du dig färdig med 80-cykeln då när du... Ja, men det gjorde jag då, för då jag blev lite större också, så att det var... Eller större, jag var... Det var... Du var lite för lång blev det ändå. Ja, jag var motiverad att gå upp då. Ja. Och det är ett stort kliv tyckte du egentligen? Men du hade ändå möjligheten till valet i alla fall. Ja, det hade vi ju. Mm. Ja. Det var det. För det var säkert ett antal som, i din ålder som stannade kvar ett år extra. Ja, det kan det ha varit. Ja. Det var inget man tänkte på så, det blev ju automatiskt och då kom upp. Vi var ju några stycken, det var ju Micke Max och så var det jag. Sen hade Johan Karlsson hade gått upp något år innan. Och så var det de här Aronsson, Henrik och Thomas Aronsson, de gick också upp. Och vi var ju några som gick upp samtidigt där. Så det var, blev naturligt för er? Ja, det blev naturligt, det gjorde det. Ja, ja. Var det en skräckblandad förtjusning att gå upp?
Nej, men det var ju det är klart det var ett stort steg, men sen samtidigt så var det ju lättare att åka. Ja. Det blir en helt annan grej. Ja. Det är när du tycker även att det är nästan en annan sport eller? Ja, det är det. Det blir inte samma grej riktigt. Ja. Ja. Jag kommer ihåg i alla fall så var det var nog svårare att gå tillbaka om du hade åkt 500 till exempel och så gå tillbaka och sätta på 80 kubik. Ja. Det var nog inte lätt. Nej, ja, just det, kan jag tänka mig det. Ja, fy fan. Ja. Så du skulle säga att det var lättare, det var dags när du gick upp 5, det var lättare? Ja, det var det. Mycket lättare. Ja. Sen hände det där fadäset precis när man gick upp. Så man satt sig på precis som man gjorde på en 80 kubikare och det gick ju inte riktigt på 5. Staketet kom väldigt fort eller? Ja, det kom väldigt fort. Jag vet att vi hade ett utgången på första sväng på Greber där. Ja. Jag har varit ett litet spår och där har ju alla varit i och provat. Ja, just det. Inklusive jag då. Och landar man på röven? Ja, det gör man. Men går inte det, när det, som du säger, ett spår, går inte det att få bort det där spåret? Eller? Nej, konstigt. Det var precis som det var i... Vattnet rinner dit kanske, ja, så blir mjukt. Ja, precis. Det var där jämnt, det där spåret. Ja. Nu vet jag inte om det finns kvar, men det var då i alla fall. Ja, det var vi kommer in lite mer på juniortiden nästa år. Ja, det gör vi. Jag ska bromsa mig nu då.